det som jag vill kalla mig då. Nu är det dags att avrunda Spring Race med V75:ans sista lopp. Hos Ho tillbaka på banan, kanske som en vinnare direkt. Snart får vi svaret. Och där rullar startbilen och vi har det klart för start. Inför Romme-heatet som är gulddivisionen, vi har ett Order to Fly, två Remarkable Feet, tre Elian Webb, nummer 4 Vagabond B, 5 Nadal Broline, 6 Vesterbog Roboa, 7 Selmeri, 8 Sir Henry P. Hill, 9 Who's Who, 10 Guam Perdy, 11 On Trek, Piraten och 12 Hawcliffe, de har nu 100 kvar. Högsta klassen, vi har nummer 2 Remarkable Feet, galopp för 7 Selmer IH, utifrån laddas 5 Nadal Broline, 5 Nadal Broline till täten, följt av nummer 6 Vesterbog Roboa, sedan har vi rygg på ledaren nummer 2 Remarkable Feet, fram via tredje spår nummer 11 On Trek Piraten, som är snabbt fram via tredje 11 On Trek Piraten. Men det är nummer 5 Nadal Broline som leder ur svängen. Här kommer 11 On Trek Piraten. Försöker att ta över täten och gör också så. Från bakspår i täten efter 500 meter. Halvvarvet på kilometertiden är 11,5. 11 On Trek Piraten leder med 2 varv hem. Först ytter 6 Vesterbog Roboa. Andra ytter 3 Leon Webb. Till ytter 4 Vagabond B. Det är bakom i andra spår nummer 9 Who's Who. Ryggledaren för nummer 5 Nadal Broline, 3 på innen, nummer 2 Remarkable Feet, 4 på innerspår, 1 Order to Fly. Det är bakom nummer 12 Hawcliffe, lägger ner också nummer 8 Sir Henry P. Hill och en avslutande 10 Guam Perdy. 11 On Trek Piraten är som leder, Dala hästen där framme upp till 1000 meters passering, ett varv som har travat på 1.14. Vi är här i Romme-heatet 2021 framme med nummer 11 On Trek Piraten. Oförändrat när det gäller positioner med nummer 6 Vesterbog Roboa snett på yttern. Ryggledaren för 5 Nadal Broline. Vi har där bakom nummer 3 Elian Webb, 3 på innen 2 Remarkable Feet, 3 ytter för 4 Vagabond B. Där bakom följer favoriten 9 Who's Who. 10 Guam Perdy där bakom, liksom nummer 8 Sir Henry P. Hill. Slutrundan återstår, 13-årige, 11 On Trek Piraten är som anför fältet. Gör det med nummer 6 Vesterbog Roboa på utsidan. Inga attacker kommer ifrån kön. 5 Nadal Broline följer i ryggen, andra ytter nummer 3 Elian Webb. Det är bakom 4 Vagabond B, 9 Who's Who. Utom den sista bort till långsidan, allt jämnt oförändrat, inga attacker. Med 11 On Trek Piraten i täten, då kommer nummer 3 Elian Webb. Som är fram via tredje spår, man har där framme nummer 11 On Trek Piraten med 500 meter kvar. 6 Vesterbog Roboa, som finns där på utsidan, Elian Webb i tredje. Han med sig där bakom också nummer 4 Vagabond B och 9 Who's Who. 5 Nadal Broline följer som tredje. Kommer utgången ut av den sista svängen, favoriten 9 Who's Who är på gång med en bra bit fram. 5 Nadal Broline letar också lucka. Kommer här vid upploppets början med nummer 11 On Trek Piraten, som fortfarande har greppet om det här. On Trek Piraten, Vesterbog Roboa, Order to Fly, längst ut spurtar Who's Who. Who's Who flyger längst ut på Kihlström IQ. Who's Who. Who's Who, när han svänger in på upploppet, kan man räkna med att han är långt fram? Ja, men han är så, förutom att han är stark och klok, så är han ju väldigt snabb i benen. Kan gå till på en 30, 40, 50 meter, men sen har väl full fart, de kan nog verkligen spurta. Hultman, vilken årsdebut för Who's Who? Ja, verkligen. Han har ett enormt löphuvud hästen och det var inte rätta spänsten ner idag, men han var fräsch och fin och han blev, det fick ett bra lopp tack vare att det blev lite körning där framme och
Han är ruggigt vass på 200 meter. Det är bara att säga det att Maradja kontra From Above har fått fram en häst som verkligen bjuder till. Det var inte långt ifrån, Elin, att On Track Piraten, 13 år gammal, fick vinna. Men Who's Who gick det inte att rå på? Nej, det gjorde det inte. Han flyger ju fram här över upploppet. Han är kylig i han kör ju inte för tidigt om man säger så. Utan han avvaktade och han litade på att hästen skulle vara i ordning. Och så flyger han ju fram här. Plus att han visste att det var hästar där framme som kanske inte har sin absolut bästa bit till slut. Så att det är en fin årsbut för Hoso, och man gratulerar såklart hela kretsen runt hästen. Men jag tyckte det var häftigt, Magnus A. Djuse inledningsvis, han bara blåste förbi Björn Goop och Nadal Brolin. Han tryckte gaspedalen ner i botten och svepte till dem, och helt plötsligt så satt On Track Piraten i ledningen. Hoso vinner loppet. Vi kan väl höra Pasi Aikio, segertränaren, efteråt. He's back. Eller vad säger vi? Vad sa du? He's back. Han är tillbaka. Han är tillbaka, absolut. Vad känner du, Pasi? Jag är rörd faktiskt. Jag trodde det skulle bli svårt att hinna fram. Alltså, men det... att han spurtar sådär, det var häftigt. Och som han ser ut, vilket jobb ni måste gjort med hästen under vintern. Nej, men skötan har ju gnuggat hela vintern med tryckvagn och grejer och... Ja, det är kul att se att det är ett resultat. Vad betyder Who's Who för dig och hela verksamheten utom medlemmar? Ja, väldigt mycket. Det är klart att det går inte att beskriva vad han betyder. Jag menar, det är en häst. Man vet aldrig om man får en sån här häst någon mer. Nej, det är en saga. Ja, men det är häftigt. Och speciellt när förra vintern var som det var. Så. Nej, han är tillbaka. Han hade de här problemen under förra vintern. Lite mellansäsong i fjol. Kommer ut och gör det här idag. Vad kan man tro om året? Ja, men nu är det ju... Nu siktar vi högt, så är det. Hur högt då? Ja, men nu är ju Paralympiadravet först då. Så att jag hoppas vi tar oss vidare dit. Hans pappa Marade deltog väl aldrig, om inte jag fel nu, i Elitloppet. Kan det vara någonting? Ja, det är inte omöjligt, men jag har faktiskt inte gått i de tankarna, utan jag har tänkt att han får visa hur han presterar fram till dess. Sen får man ta sådana beslut. Jag tror att det ringer där, jag tror att det är Malmrot. Ja. Grattis. Tack. Pasi Aikio, såklart jättenöjd med Who's Who's årsdebut. Och Order to Fly nummer ett stort dyker väl till andra platsen. Med där bak är ju On Track Piraten. Hans R. Strömberg på stallbacken säger så här om On Track Piratens lopp. Han vill aldrig ge sig, och vilken lopp han gör idag. Han har varit lite tufft i första svängen, men han gick bra. 13 år ung, kan hålla med dig om det. Blev ni 3 till slut? Ja, 4-5. Jag förstår att den här hästen kvittar vad han gör numera, utan du är otroligt stolt över honom. Ja, absolut. Vad har betytt för din karriär, On Track Piraten? Ja, de sista 10 åren har ju betytt jättemycket, naturligtvis. Ja. Fick du upp feelingen när han satt i ledning efter en bit? Ja, jag förstår att det skulle bli tufft ändå. Det kostar lite för mycket. Ja, det gjorde det. Men vilken fantastisk häst du har, och hur har du fått den då att gå så här bra år efter år? Ja, det är en härlig häst. Vad är nyckeln, tror du? Han har hållit sig fräsch och fin hela tiden, det är väl det som gör det. Nej, otroligt bra jobbat och ändå grattis då. Ja. Såklart ska man glädjas med On Track Piraten som inte vinner. Det gör Johos Ho tillsammans med Örjan Kihlström. Det är V75:s sista avdelning. Tvåa ett Order to Fly, och tredje blev ju 11 On Track Piraten. 2.19 i vinnarodds på Who's Who, V75-raden denna påskdag. 6, 8, 6, 8, 10, 7 och 9. 7 rätt betalar 68 586 kronor, 6 rätt 158 kronor och 5 rätt 17 kronor. Boost 526 är numret idag. Har man 7 rätt så får man nästan 700 000, 6 rätt och boost 5.
med boost 1700 kronor. Tackar Stefan för